Det är med om ganska mycket skandaler, både jag och Jocke, och det, liksom, det tog liksom över allt det. Och då var det heller ingen som ville liksom förknippas med oss, och det, blev liksom, det tog överhanden. Folk idag söker till Paradise Hotel eller något sånt där program och lever i tron om att de ska bli liksom Samir Badran. Men... Stanna hos mig. Vackert. Du får fan ursäkta att jag luktar på listor. Ja, det är okej. Okay. Jag har som sagt, jag har småbarn hemma. Jag bajs runt mig dagligen. Du tycker att jag är ett litet barn jämförelse med dig, eller hur? Ja, typ ja. Jag tycker att jag har haft någon poddgäst som är så ung som du. Jag tror inte Felix Sandman nästan så. Nej, han kanske är äldre. Kanske 98. Jag vet inte hur mycket kaffe du har. Kejo, hur gammal hon? Så ung. Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en helt ny video. Det är dags för en till fika med. Och idag har jag med mig Neom och Idén. Han har åkt hela vägen från Österby strand, vilket det är en bra bit. Jag var nervös att du skulle kanske somna längs med vägen, men nej, jag är här. Jag skulle aldrig så här ställa in med en sån här grej som jag själv har jagat intervjuoffer sedan urminnes tider. Mm. Så att, nej, absolut, jag är här. Jag vet ju att du är van att intervjua människor. Ja. Du har också blivit intervjuad, absolut. Mm. Men nu är det ju liksom att du faktiskt intervjuar så många andra poddgäster. Och vi kommer att snacka lite om poddgäster och så vidare. Men jag tänker ju så här. Det är ju väldigt många som känner igen dig från Kungen och Tillesson. Och jag kände att jag vill nog faktiskt börja med ett helt annat TV-program. Jo, nu vet jag vad du ska säga. Jag antar att du ska säga Småstjärnorna. Ja, ja, det är ju det gulligaste jag har sett. Ja. Och framförallt så är ett problem att ta reda på vem som faktiskt är du. Aha, är det sant? Men det måste du väl se. Nej, men jag har kollat, jag tror jag kollade om 3 gånger. Jag bara, vem är ni? Okej, ja. Och sen så har jag en gissning, men du får jättegärna hjälpa mig. Nej, du får inte avslöja. Nej, jag ska inte säga någonting. Ja. Så, när var det här? 96 eller 97? Ja, det fanns inte jag. Nej, precis. Det är kontraster, eller hur? Det måste jag se, alltså jag. Har du kollat noga nu på? Är det han? Ja, det är klart. Är det det? Ja. För att jag funtade på att han killen där, han gör ju så roliga miner med ansiktet. Bara, det känns som att det är något Nemo skulle kunna göra. Ja, om du kollar på ögonen bara... så ser du. Jo, förvisso, men just det här med ögonen tror jag att det är väldigt, väldigt mycket jag. Men Sikta mot stjärnorna var ju vuxenvarianten. Och barnvarianten då, det var alltså barn mellan 5 och 10 år. Man mimade liksom. Och det var liksom fredagsunderhållningen. Det var helt bizarrt att barn satt och mimade i tv liksom. Och det var liksom fredagsunderhållningen. 3 miljoner tittare varje fredag. Agneta Sjödin var programledare. Mm. Och nej, men det var skit. Det var ju asmäktigt såklart. De här killarna, men det... Kompisar, eller? Det var klasskamrater. Och hur gammal var du? Jag var 7 eller 8 år. Så du minns ändå liksom det här? Alltså, ja, gud ja. Det var superstort. Och jag minns också en väldigt intressant historia kring det här med Agneta Sjödin som var programledare. Hon var ju... Alltså, hon skrattade ju så hon grät i slutet där, för jag tappade peruken. Mm. Det är det. Fan, var det du som höll på att fiffla med den? Ja, för i slutet på det här klippet så hoppar vi som Beatles, de shakade alltid. Mm. Och peruken flög av då, och Agneta Sjödin skrattade så hon grät liksom. Och så kommer jag ihåg att Agneta Sjödin, alltså 15 år senare så gästade hon Schulman Show. Mm. Alex Schulmans talkshow. Och då gjorde Alex här, han gjorde en riktigt jävla taskig grej. Han visar Agneta det här klippet som vi nu såg. Och sa så här: minns du den här killen? Du ledde det här programmet. Och Agneta bara, ja, han var så gullig, han var så fin. Och så här, ja, det var han då. Vet du vad han gör idag? Nej. Agneta bara, nej, vad gör han idag? Och så visade han ett medley från alla mina ligg i Kungen av Tillesand. Och hon bara, åh nej, har det där hänt med honom? Vi ska se om du kommer ihåg en person som var med i ditt program som idag är en offentlig person. Detta är den lilla pojken. Jag vill ju Då har vi det. Det är alltså Nemo, knullkungen. Oj, det där var... Ja, det var lite taskigt och hon blev helt förskräckt. Men sen så fick jag intervjua henne i min podcast några år senare. Och då kunde vi garva åt det. Och då kunde du säga så här, du och jag ligger inte så mycket nu. Kanske med samma person. Ja, men precis. Det var som att jag liksom gått från småbarn till skandal till lugn familjefar. Till småbarnsförälder istället. Ja, eller hur? Väldigt intressant program innan kanske Kungen av Tillesson. Men det tog ju några år innan du var med i det programmet också. Några år och ganska stor kontrast också från
programmen sinsemellan. Men på tal om Schulman, för det var ju visst var det Kalle Schulman som castade er. Precis, Kalle Schulman producerade av Kungarna till Lusanne och castade mig och Jocke och de andra TV-programmet. Mm. För att jag, alltså som jag precis sa, vi snackade lite innan om att jag inte kunde din ålder. Men att jag kunde mycket annat skit som liksom, eftersom att man har kollat runt lite. Och jag har verkligen så här, lyssnat på poddar och kollat intervjuer till fyra och allt vad det är. Och det är ju, jag vet att du har nämnt Kalle och att du liksom beskrev honom så här, att du vet inte riktigt vad du känner om honom. För att det är en del som liksom ändå respekterar honom, det är en del som ogillar att han liksom castade er på något sätt. Och sen när jag hittade då ett klipp som Kanal 5 faktiskt har publicerat på YouTube. Det är ett klipp när han, jag tror att ni sitter typ på en gräsäng och han snackar med Jocke egentligen, men man ser det lite i bakgrunden. Och jag tänkte att jag ska visa det lite. Jag vill gärna snacka om hans sätt att tala. Jag blev väldigt så här chockad på något sätt. Han är en väldigt intressant individ. Som då är från 2010, det är ju när ni håller på att spela in programmet. Tjuvtips på deltagarna i höstens stora skandalprogram. Det kan man kan säga. Skandalprogrammet Kungarna till Lusanne. Sen måste vi snacka om ditt smeknamn Jocke Boy. Det var en grej du gör. Alltså det är en grej som alla gör nu. Jocke Boy. Vi pausade. Ja. Men en sak som jag reagerar på, för att jag, när du snackade om Kalle i, jag tror kan det ha varit Gabriellas podd, jag inte säker. Ja. Nej, men då beskrev du liksom att du inte riktigt vet vad du känner. Nej. För att han är liksom, det är en del av dig som verkligen kanske, att han inte borde ha castat er, och att det är en del av dig som förstår varför han castade er typ. Ja. Och sättet han pratar här har jag verkligen reagerat på, för det känns som att han, till exempel så här, sättet han säger så här, det känns som att han fyller Jocke. Alltså han liksom säger typ, ja men Jocke boy, förklara namnet, liksom att han ger honom namnet. Han menar liksom att det är en grej att säga Jocke boy med den här handrörelsen. Och det känns som att han pratar väldigt mycket så, alltså det känns som att han ändå vet vad han håller på med. Han, det känns som att han håller på och skapar ett par docusoppa-stjärnor. Han liksom regisserar oss och vill liksom, och vet vad han gör för att vi ska bli så kända som möjligt. Och det var ju väldigt mycket så att han hetsade oss att göra de galnaste sakerna och vill liksom, han hade ett mål och det var att få programmet så stort som möjligt, och han ville få mig och Jocke så kända som möjligt. Alltså att det skulle vara skandaler, det skulle vara kaos, det skulle vara gränslöshet, och vissa grejer så kom han på liksom, och vi bara följde hans lead. För att han var liksom någon som vi såg upp till, han producerade programmet och vi visste ju ingenting. Jag och Jocke såg ni upp till honom, var det för att han var någon slags bloggare då? Ja, men Kalle och Alex Schulman, bröderna Schulman var ju liksom, de hade så här en humorsite på internet och de bloggade en del och de var ju roliga liksom. Och lite kända och så här, och jag och Jocke var ju superimpade av det. Och vi var ju två stycken väldigt trasiga och sköra killar som kom från superdysfunktionella uppväxter. Så vi var ju bara så här, okej, här är den här kändisen, han har castat oss och vi gör vad han vill. Alltså så här, vi var väldigt lätta att forma, inte mycket egen vilja på oss liksom. Och så det var verkligen på gott och ont, alltså jag förstår ju honom, han ville göra ett stort program, men han borde liksom inte ha castat oss från första början, för vi var ju så jävla trasiga redan innan programmet, både jag och Jocke. Du snackade också om något så här att om man gör tester, personlighetstester, psykologtester, och att du hade en teori om att om man failar man dem, då kommer man med i programmet. Men typ så är det ju lite grann. Jag vet ju så här i efterhand, att jag tog reda på det när jag skrev min bok förra hösten, så gjorde jag mycket research där och intervjuade castingansvariga för det här programmet. Hon berättade att både jag och Jocke fick liksom röd flagg från psykologen. De sa så här, släng inte in de här grabbarna i programmet, de är för trasiga liksom. Och Kalle var bara såhär, jo men in med dem liksom. Jag tycker det är ganska talande för hela den här branschen, och någonstans så är det liksom det de söker. De vill ha de mest gränslösa människorna de kan hitta, och det fann de verkligen med Jocke. Så det är cyniskt, det är kallt, men man kan ju förstå det på något plan kanske, jag vet inte. Personligen, jag har ju varit med kanske inte så superstora, kanske ingen serie, men jag har varit med i liksom så avsnitt, typ matlagningsprogram och Talang och ja, såna där saker. Och jag kan, alltså jag är väldigt insatt just i det här med tv-produktion, för att jag känner verkligen att jag vet, alltså vet, man vet vad man ska säga för att de ska klippa med det. Och det är ju, alltså som du säger, det är lite det, ja men det ska vara gränslöst. Alltså man ska ju vara någon som sticker ut, och man ska verkligen liksom poppa ur tv-skärmen, typ på något sätt. Så därför tycker jag också att det är så sorgligt att se så här, just det här klippet, även om det kanske är ett väldigt vanligt klipp, så tycker jag den hintar väldigt mycket om hur han styrde liksom. Han visste vad han skulle säga och göra för att få ett bra program. Men samtidigt som du säger, han ville göra
ett väldigt stort program. Och på något sätt har han ändå lyckats med tanke på räckvidden som det nådde. Mm. Och så märker man också när han säger till sin inslagsproducentkompis där i början. Mm. Han säger till honom såhär, det är väl höstens stora skandalprogram va? Lite nöjd liksom, för att han vet att det är ett skandalprogram. Han har lyckats med sitt mission liksom. Så Gud, han håller i begreppet och medvetande som att det här ska bli kaos. Exakt, och om han säger det tillräckligt många gånger att det är ett skandalprogram så blir det också. Liksom. Ja, jo precis. Jag är jävligt kluven inför honom och har känt mycket såhär ilska för att han, det kändes så jävla ansvarslöst hela grejen och sådär. Men fan, jag vet inte, han gjorde sitt jobb bara så man får väl ha någon slags överseende med det också kanske, jag vet inte. Kanske på bekostnad av andra. Ja men det blir ju så, hela den branschen är ju tyvärr så. TV-branschen generellt, men just dokusåpor, alltså framför allt, det är väldigt så här att det känns som att det är ett ansvarslös och cynisk bransch där folk råkar illa ut liksom, på bekostnad av att det måste bli innehåll. Och det är rätt trist alltså. Jag tänker att visst, man kan vara med i sådana program, men då ska man nog vara en människa som är stabil på insidan och har en plan med sitt kändisskap och verkligen liksom så här, något att falla tillbaka på och sådana där grejer. Problemet är att sådana människor söker i sådana program. De har inget behov av det kändisskapet. Det är ju bara de trasiga som söker sig dit. Så det blir ju så här, det går liksom inte att hitta någon vinst i det här på något sätt. Och sen tror jag absolut att det finns sådana som ändå söker, men de kommer nog inte komma med. Nej. För att liksom de som, alltså baserat på castings jag själv har varit på, så vet jag att de kan ställa ganska så här, ganska grova frågor liksom, bara så här, hur många har du legat med? Ligger du ofta? Vem är du på krogen? Alltså du vet, väldigt så här, hetsiga, snabba frågor, och de vill ju att man ska helst svara så pantat som möjligt typ. Första frågan jag fick på castingen var ju såhär, kan du tänka dig att ligga i TV? Den första frågan jag fick. Jag vet inte, jag tror inte det har förändrats så mycket. Nej, jag tror inte heller att det har förändrats alls, och det är det som också är intressant. Men just Kungen av Tillesand vart ju liksom, det vart så stort typ. Det vart väldigt stort. Jag personligen måste ändå säga att de fick ju, alltså just till exempel Rang, han är ju TV. Även om han är helt galen, men det här liksom bara att sitta och kyssa på äldre kvinnor och springa upp på scen. Visst var det Per Gessle som spelade? Nej, det var ett coverband, men det var ju Per Gessles hotell. Han var skogstokig. Och det var också en annan grej av det hela. Kalle hade ju sålt in det här programmet som ett såhär lugnt och mysigt reseprogram. Ett turistprogram för ungdomar. Det var därför Per Gessle gick ner på det. Han bara okej, men det låter lite mysigt. Sen första dagen så bara liksom spyr vi och kissar ner oss och liksom såhär, ja men välter saker och har sönder klubben och såhär. Och han blev ju helt tokig. Och det just intressanta med Per Gessle är att han har ju liksom varit, han var min barndomsidol och jag liksom, jag skulle gärna vilja ha honom till min podd och prata ut med honom om allt det här. Ja. För det, är så här, det känns som att det blir så fel. Han blev så arg på oss. Det var ju inte vårt fel. Mm. Det var ju Kalle och produktionens fel. Vi var ju bara killar, vi var marionettdockorna liksom. Mm. Men vi fick ilskan. Jag minns det så väl att i slutet på inspelningen, sista dagen, så såg jag Per i receptionen där på Hotel Tillesand. Och jag gick dit och gick fram till honom och bara så här, du Per, jag måste bara få säga en sak till dig. Jag är sån stort fan av dig. Jag har alltid älskat din musik och du är fantastisk. Så här. Mm. Han bara kollar på mig, tar sina solglasögon, lyfter på dem och bara... Och sen gick han. Oj! Och jag bara... Nej! Jag blev ju knäckt! Alltså för att det är så jävla hemskt ju. Men jag förstår honom för på ett han sätt. Hade ju liksom ändå koll på... Ja, han hade stenkoll på oss liksom. Shit. Och det var ju så hemskt att jag gick fram där och la mig här ner och bara Per, jag älskar dig. Och han bara trampade på mig liksom. Så jag ville gärna ha honom i min podd och prata ut om allt här. Men jag har tyvärr inte fått någon respons där. Så jag brukar säga faktiskt Per Gessle som drömgäst när jag får frågan om drömgäster till podden. För att det finns ju verkligen en... Tänk att bara dra den historien och snacka med honom om allt det här alltså. Du svarar inte mig. Nej, precis. Har du någonting att säga till mig Per? Vill du kanske be om ursäkt för det här beteendet? Nej. Han bad om du ber om ursäkt först. Ja, exakt. Det kan jag gärna göra. Det har jag inga problem att göra. För att det är okej mitt liv ändå. Be om ursäkt för all skit. Nej. Så det... Jag la ut en frågelåda på min Instagram, så se till att följa mig där. Davod Lina heter jag, Nemo är det annars, ifall ni vill följa Nemo. Men det är ju så att ni inte ska missa när jag lägger ut till exempel frågelådor och liknande saker. Och det är ju många som har ställt frågor till dig. Ja. Och jag tänkte att vi kan börja med en som jättekonstigt, men det här fick jag flera utav. Aha. Det är många som undrar, är Nemo ditt riktiga namn? Mm. Det är mitt riktiga namn och det var ju fantastiskt att heta Nemo väldigt lång tid. Men sen kom den här jävla filmen och förstörde mitt liv. Och det var som att jag var så glad över att hitta Nemo i typ såhär, kanske
2-3 dagar. Är ni mot svenskt namn? Ja, men det är liksom, jag är helt svensk i alla fall, men det är liksom inte så att det handlar bara om att mina föräldrar har väldigt livlig fantasi. Jag har 5 syskon och alla har märkliga namn. Nanna, Noel, Nicky, Nemo, Nelly och Nata. Alla ska börja på en liksom. Alla börjar på en. Och just det här med att nu känns det som att varje dag jag träffar människor säger folk så här: hitta Nemo! Och jag blir så här, varje gång, jag blir bara så här, jag orkar inte mer. Så om ni någon gång möter mig, dra inte det skämtet, för jag är så trött på det. Det är inte kul! Är den här då? Ja men precis, för jag vill inte bli en så här bitter sur gubbe som så här, bara så här. Jag måste bara... Hur ler du igenom skiten? Vad kul, det är roligt. Jag är döpt Nemo. Du heter Nemo, du är hittad och det är ditt namn. Ja. Det här är faktiskt en fråga på engelska, men ja, du kan ju svara på svenska. What song would you say best sums you up? Så vilken låt tycker du kanske förklarar dig bäst? Åh, vad svårt. Incomplete kanske, med Backstreet Boys. För den är så här, incomplete, ja, oklar, ofärdig liksom. Man är aldrig klar. Mm. Jag känner att jag har verkligen en sån här stökig historia och försöker liksom eftersträva att utvecklas. Men jag kommer aldrig bli klar, jag kommer aldrig bli perfekt, men jag vill ständigt utvecklas och bli bättre. Det tror jag, så att det är väl en låt som... Ja, sammanfattar med den, tror jag. En fin låt, fin ballad, den rekommenderas. Vem från kungarna av Tylösand har du bäst kontakt med, om någon? Alltså jag har ju bara kontakt med Jocke från programmet och det är inte så att vi har så bra kontakt heller. Vi hörs och syns ibland och vi ses när han är i Stockholm och ja, jag var premiären av hans spökjakt Tjofräs härom veckan för att han bad mig och vi brukar väl ställa upp på varandras grejer när vi ber varandra liksom, men det är inte så att vi umgås privat så mycket. Jag tyckte det var intressant för när du medverkade i hans reaktionsvideo på Kungen av Tylösand. Ja, fick jag extrem respons på det. Det var helt sjukt. Det var flera hundra DMs. Jag blev faktiskt ledsen över att han inte fortsatte. Nu vet jag inte skälen bakom, så jag tyckte att sitta och bara, åh vad tråkigt. Men jag tyckte att det var väldigt kul att se er ihop. Jag tyckte det var väldigt många sa det. Roligt. Och då är det, tänk från någon som aldrig har sett, då hade inte jag sett programmet, så det var första gången jag såg det och första gången jag såg dig, tror jag, överhuvudtaget i den reaktionsvideon. Så det var ju tråkigt att inte fortsätta. Men i den så säger ni en ganska intressant sak som jag reagerar på tanke om, alltså med tal om den här frågan. Jag tror att ni säger något sånt här bara, ja, alla andra bara försvann upp i rök typ. Är det så det känns? Att det liksom alla som deltog bara helt... Nej, men jag tror så här att jag och Jocke hade ju så tydlig agenda med att bli bara så kända som möjligt liksom, och bara liksom försöka maximera vårt sådär, namn. Och de andra blev ju inte så kända. James bodde i Oslo. Det hade såklart med saken att göra. Så jag och Jocke, det följde sig naturligt att vi två skulle hänga efter. Och det gjorde vi också. Och de andra, ja, jag har ingen aning. Alltså. Jag har inte träffat någon av dem efter. Alltså. Jag träffade väl någon av tjejerna i Helsingborg, tror jag, en slump. Och jag träffade Ranch någon gång när jag skrev min bok. Bara för slump. Men det är alltså extremt sparsamt. Typ ingenting. Men hur är det med, liksom, med dem? För jag tänker typ såhär, ja men Ranch framförallt. Ja men alltså alla ni var ju väldigt, här, ni var väldigt färgstarka karaktärer. Hur är de idag? För jag tänker du till exempel. Man kan ju verkligen säga att du har ändrats mycket. Mm. Vilket också är en del av mycket av det du snackar om offentligt också. Men känner du att när du till exempel träffade då Ranch, eller när du träffade så att du träffade någon av tjejerna, känner du att de har förändrats? Tjejerna har jag ju träffat på många år, så det vet jag inte. Men Ranch hade verkligen förändrats. Han har hållit på med så här, jag tror att han hade någon så här yoga och meditationscenter någonstans med någon kompis. Det var otippat. Ja, men verkligen. Det var väldigt otippat. Men han kanske behövde det. Han var ju så jävla snurrig och stissig och galen liksom. Så att han behövde nog komma ner i varv. Och det känns som att både han och jag och Jocke har gjort våra resor liksom. Och det var nog ett nödvändigt ont, om man kan säga så. För att annars hade det gått åt helvete på riktigt. Och det var nog nära att göra det för oss alla tre, tror jag. Ja, just han kanske ni inte klickade så bra med i programmet. Nej, han var svår. Han var jättesvår. Ja. Han, jag tror inte att han menade illa, men han var väldigt så här. Han var helt galen liksom och väldigt påfrestande och det var bara hans person också. Jag tror att han hade väldigt grov ADHD, gissar på, och var väldigt ung. Han var ju liksom så här 18 år och sådär sjukt. Alltså han var ju superung liksom. Så han var ett barn på ett sätt. Så hur gammal var du när du filmade? Jag var 21, 22. Ja. Och... Det är inte så mycket. Nej, men skillnaden var att alltså, det var en ganska stor skillnad på oss. Alltså, jag och Jocke kunde sitta och ha liksom, diskussioner och prata, och James också. Men Ranch gick inte att prata. Det är som du ser i programmet. Alltså, han kom ju bara skreken i örat liksom, som ett galet.
aning liksom. Det var ju som att, jag vet inte vad det var, men det var jävligt jobbigt i alla fall. Mm. Så det är skönt att han också har förändrats. Ja, jag hade inte gissat på ett någon slags yogacenter i alla fall, om du frågar mig. Nej. Någon som undrar, bästa och värsta efter kungen av Tylösand? Men det värsta var att det var så jävla svårt att få ett normalt liv sen när man skulle försöka ge sig ut i arbetslivet. Det var helt omöjligt. Det var ju så här, man var ju så jävla stämplad och liksom, det var ju så mycket skandaler kring mig och med allt möjligt, all möjlig skit. Det var, var det så pass stort att liksom att när ni sökte jobb så hittade man liksom direkt massa? Ja, en googling bort liksom, så var det en katastrofgrej, liksom, domar och skandaler och löpsedlar. Det var bara skit liksom. Mm. Det var jättesvårt att få någon ordning på livet efter. Det var nog det värsta. Men det bästa var nog att det var väldigt kul att åka på sån här barturné efter. Det var väldigt roligt och det var väldigt roligt att bli så känd. För det var, alltså det var kul, alltså, även om det var extremt destruktivt och i det långa loppet så var det helt förödande för en sån som mig att bli så känd. Så var det ju kul innan raset. Mm. Alltså raset kom ju egentligen först när liksom allt började dala och då var det som att det så här, allt hann i kapp. Jag kunde inte hantera liksom så här fallet på något sätt och då var det då jag började ta med mycket. Om du säger fallet, då syftar du på att liksom, då var det ett tag sedan programmet sändes, var turnén började nå sitt slut. Folk slutade bry sig och liksom allt det mörka vägde liksom över det goda. Mm. För att det var mycket, med om ganska mycket skandaler både jag och Jocke och det, liksom, det tog liksom över allt det. Och då var det heller ingen som ville liksom förknippas med oss och det blev liksom, det tog överhanden. Mm. Men innan all den här skiten började så var det ju en kul period. Jag och Jocke åkte liksom land och rike och festade liksom och fick massa pengar för det, så det var ju roligt liksom. Men när raset började så blev det jävligt mörkt jävligt snabbt och det var då liksom drogerna kom in i bilden och då raset började på allvar. Har du en uppfattning ungefär hur lång tid efter det började dala ner liksom? Men programmet började sändas i september eller oktober där 2010 och efter nyår så var det liksom så, då började det rasa på allvar. Vid nyår typ. Det där tycker jag är intressant om man jämför med till exempel Paradise Hotel idag, liksom The Beach idag. Mm. Det känns som att dåtida program Big Brother eller Kungen av Tylösand, det känns som att i alla fall kändiskapet kunde vara 3-4 månader, 5 månader, 6 månader. Mm. Känns som att idag, alltså det är dalen kommer betydligt fortare eftersom att sociala medier ersätter så himla mycket annat. Liksom att det kan komma, ja men det kommer ny serie, de kör dubbla säsonger av allting på ett år istället för ett, alltså att det är bara en per år. Jag tror dels handlar det om att folk, alltså på ett sätt är det bättre att vara med i ett sånt program nu för att sociala medier existerar. Alltså man får sina 50 000 följare och hej och det är väl bra liksom på ett sätt, då kan man göra samarbeten och sån skit liksom. Mm. Men på ett sätt är det också mycket sämre för att nu finns så extremt mycket. Man faller bort i mängden om man inte är superunik. Mm. För det är ju så, folk idag söker till Paradise Hotel eller något sånt där program och lever i tron om att de ska bli liksom Samir Badran. Men det är liksom så här, av alla dokusåpor inom alla år så är det kanske, ja men det är kanske 5, 6, 7, 8 pers som idag kan leva på det de gör. Mm. Det är liksom inte fler och de allra flesta går åt helvete för på riktigt liksom. Det vet inte folk, det fattar inte folk. Det är det jag också pratar mycket om i mina föreläsningar om det här, hur farligt det kan vara med ett snabbt kändisskap om man liksom inte har något att falla tillbaka på, en tydlig plan. Man tror bara så här, jag ska bli känd, jag säger upp allt och allt kommer lösa sig. Mm. Men det går ju, det funkar ju inte så liksom. Men det tror folk. Det jag kan tycka att det märks till exempel när någon som, de är med i något program. Säg att de är medelmåttstora i programmet. De är inte den som stack ut mest, men de stack ut lite kanske. Sen glömmer man dem. Och sen ser man dem kanske dyka upp i typ så här, Middag med mitt ex. Något sånt. Något så här, kanske lite mindre program som spelas in här i Sollentuna. Då blir man så här påmind om att ja, du vill verkligen det här. Annars hade du inte, du vet, suttit och fikat med ett ex som du avskyr, alltså så här, eller ätit middag då. Mm. Alltså att de är villiga att liksom ta den middagen med en person de avskyr till exempel, eller någon som var otrogen mot dem. Och sen så sitter allt där. Allt för det lilla kändisskap de kan få igen. Det är och middag med ett ex ger ju liksom ingenting. Det ger en reaktionsvideo på Anis Don Dominas kanal om du har tur. Och sen ja, det är väl det. Nej, men det är verkligen så. Jag tror att det är också att kändisskapet blir som en drog för många människor i sig. Liksom, att de vill så gärna komma tillbaka till det där ruset att vara lite känd. Och det är ju jäkligt, jäkligt sorgligt alltså. Mm. Att det blir som att folk inte kan släppa det där. Liksom. Och som sagt, det är väldigt få som har lyckats göra någonting vettigt av sina 15 minutes of fame. Mm. Mm. Det är någon som undrar, hur träffade du Frida? Ja du, jag träffade Frida genom alltså gemensamma bekanta kan man säga. Och ja, alltså vi kom båda ur liksom ganska
dåliga relationer och vi fann väl någon slags tröst i varandra liksom, och vi hade gemensamma värderingar, hon dricker inte heller liksom. Det var väldigt skönt att hitta någon som också så här, hade samma liksom, grundvärderingar, för det är viktigt liksom. Jag skulle aldrig kunna vara ihop med någon som är ute och festa liksom. Det funkar inte så. Jag har ju varit nykter i många år nu och tänker fortsätta vara det, för det är det bästa beslutet jag har tagit hela mitt liv. Så att hon också är det är ju superskönt såklart. Och vi kan liksom ge våra barn en nykter uppväxt, det är fantastiskt. Man vill ju ge sina barn det man själv inte har fått. Jag kommer själv från en uppväxt av mycket liksom alkohol och droger, så att jag vill liksom verkligen inte ge det vidare. Så det är skönt att vi kan göra det. Vi nämnde ju poddgästerna lite tidigt innan. Det är någon som undrar, topp tre poddgäster du har haft, varför var de bra slash intressanta? Gud, du har haft ganska många. Hur många avsnitt är det? Jag har spelat in 270 avsnitt. Det är jäkligt mycket. Under 6 års tid. Jag har ju intervjuat alla svenska kändisar i princip. Ja men typ, det är typ inga kvar. Det är Per Gessle kvar. Ja men typ, alltså jag, det är skitsvårt att hitta gäster nu idag för att jag har typ haft alla. Men topp tre, om jag så måste välja, så tycker jag nog att Johan Reborg var ju fantastisk. Ja, vet vem det är? Ja. Bra. Ja, men, så ung är jag. Nej men på riktigt, jag vet inte. Alltså, så här, ibland måste man förklara för människor. För ni som inte vet, det är han med Fredde i Solsidan eller han är med i Chilling-gänget. Supergrym komik. Ja, men det finns många som inte vet det, det är sjukt. Men jag tänker på de unga. Liksom. Så bara, hur kan man inte veta om Johan? Nej, men för mig är det helt ofattbart. För han är, i mina ögon är han liksom tyngst i Sverige, typ. Jag tyckte mycket om att intervjua Peter Haber. Peter Haber som är Sunes pappa och Beck i Beck-filmerna. Och sen kanske ska jag välja en gäst från yngre från yngre generationen också. Bara för att jag precis. Vad ska det? Men fan. Men ta någon som du genuint tycker faktiskt var topp 3. Det behöver inte vara. Det kan ha varit en yngre person om det var så. Jag kan ta Samir Badran också. Han är ju väldigt sympatisk. Mest för att han är väldigt, väldigt mysig. Det är bra. Har du någon kvinnlig? Jag sa ingen kvinna där. Sissela Kyle är fantastisk. Petra Mede är fantastisk. Jag älskar ju också tanterna. Jag tycker om och gubbarna. Jag älskar de äldre. Det tycker jag är skitmysigt att prata med de gamla människorna. Men ja, där fick du två kvinnor. Ja, okej. Trycker in dem också. Det blev topp 5 istället. Topp 5. Det är någon som undrar. Du sa ju, vi snackade ju lite om det egentligen. Men du sa ju nyhetsmorgon att ni blev castade för att ni var trasiga. Hur skedde castingen? Castingen gick ut på att jag, Jocke, James och Ranch plus 10 killar till satt i ett rum och de slängde in sprit, öl, vin, cider och så hade de kameror runt oss och så fick vi bara kröka och så satt producenterna, Kalle och de andra i ett rum bredvid och såg liksom hur vi förde oss bland varandra. Herregud. Ja, det är så jävla sjukt alltså. Och vi bara körde igång. Hur länge var ni det? Nej, vi bara körde och körde öl. Du har ingen tidsuppfattning hur länge ni fick vara där? Några timmar. Körde in så här och så kallade de in en och en som fick göra så här individuell intervju också. Men de ville främst se hur vi liksom förde oss bland folk och hur vi kunde parta. Så jag drog igång så här ölspel och du vet, körde liksom, tog initiativet och du vet så här, hetsade och höll på. Och så det var typ det. Var inställningen liksom jag ska komma med till varje pris eller? Ja, absolut. På ett sätt var det, men det var också så. För jag för mig att du berättade att du lämnade Sunny Beach för att komma. Ja, men jag var ju nere och jobbade i Bulgarien och fick ett telefonsamtal från Kalle Schulman som sa så här: ja, men jag ska producera en svensk version av Jersey Shore och vi söker om galna. B-variant. Ja, exakt. Vi söker de galnaste jävlarna i det här landet. Jag har hört på ryktesvägen om att du är helt gränslös och galen. Jag tror du är perfekt för det här. Vill du komma hem och vara med här? Då sa jag till Kalle så här: jag jobbar just nu utomlands. Om jag ska komma hem till det här så vill jag ha någon slags garanti på att jag kommer att vara med. För jag kan inte åka hem för att kanske vara med. Och då sa han bara så här: du, om det här stämmer, allt som jag har hört om dig, så är du glad för det. Kom bara hem och visa upp det för produktionen så kommer du komma med. Och så åkte jag hem. Jag tog första bästa flighten direkt till castingen. Och sen från castingen direkt till Tylösand. Jag körde en månad inspelning där. Och sen från Tylösand tillbaka till Bulgarien. Ja. Det är ju i och för sig gränslöst. Kan man säga? Så de kanske ändå valde rätt person på så sätt. Men så var det, och för det sjuka var att i slutet på inspelningen så var ju alla helt förstörda. Jocke och James låg liksom och grät och de bara: vi måste få åka hem, detox, snälla. Och jag bara: kan man få en flygbiljett till Bulgarien? Jag vill gärna tillbaka till där jag var. De bara: absolut. Du tog liksom ett break från ditt liv i Bulgarien, spelade in Kungen upp till och sen åkte tillbaka. Ja.
Ja, herregud. Det är någon som undrar, jobbar du med något annat utöver podden? Podcasten är min primära inkomstkälla. Jag föreläser en del vid sidan om. Jag har föreläst på kanske 15 olika skolor de senaste 3 åren. Mm. Jag skrev en bok, skrev den helt själv, vill jag poängtera. Det är viktigt för mig att nämna det. Det visste jag, för att jag har stalkat upp det ordentligt. Det är bra att ha koll på det. För att i en tid där nästan varje influencer släpper böcker så får ju alla använder ju spökskrivare liksom. Mm. Gud, jag la märke till det. Jag var på Akademibokhandeln. Jag letade efter en bok till min låtsaspappa. Jag frågade efter en specifik bok och hon ledde mig till en hylla. Mm. Och jag bara, det här är ju alla från Instagram. Jag såg Jocke och Jonas senast. Jag såg, alltså det var bara personer efter personer efter personer som man har sett på typ, när man har scrollat på Instagram. Mm. Jag bara, ni har släppt böcker också. Du vet, så och så står det också, på alla böcker står det så här, men JLC's historia berättad för Lisa Eriksson. Mm. Så har Lisa Eriksson lyssnat på deras historia och skrivit av den. Mm. Men det har inte jag har skrivit varenda jävla ord själv i min bok. Det kan du garva åt, men det är fan hårt jobbat. Men jag garvar mer åt entusiasmer, men det är ja, fint. Men det är fan 257 sidor själv, det tog ett år liksom. Så det var väl också någon slags sidoinkomst? Ja, men precis, det är lite cash där med, så det är väl de tre grejerna. Det är någon som undrar, hur viktig var serien Kungen av Tylösand för din nuvarande karriär och varumärke? Alltså typ idag för podden och liknande. Det är en bra fråga, för att jag, alltså så här, de första gästerna i podden som jag hade, de allra första gästerna, det var ju människor som jag lärde känna i och med Kungen av Tylösand. Ja, men grabbarna i Det vet du, Kalle Schulman. Har du haft honom i podden? Ja, två gånger. Joakim Lundell, alltså sådana där människor som jag lärde känna den svängen. Sen blev ju podden mer seriös och bättre och då blev det mer riktiga kändisar. Alltså folk som verkligen så här, som inte är från den världen. Så absolut, mina första gäster kommer från den världen så det spelade nog in. Kan du typ tycka att det kanske var en kickstart? Men att du sen själv vidareutvecklade den? Ja, kanske, men alltså för fan, första liksom ett åren som jag hade podden så hade jag inga lyssnare alls. Alltså vi snackade liksom kanske 100-200 lyssnare, det var inga lyssnare alls. Mm. Sen så var det ju jag själv som verkligen blev så jävla driven när jag blev nykter. Jag märkte inte så att du har tatuerat in det, vet du. Ja. Meningslöst. Nej, men det där, det vet jag att du sa i en intervju att Kalle Schulman visste om den tatueringen. Exakt, jag visade den när jag var i Bulgarien för Kalle och då sa han så här: du måste komma hem! Det är så man kommer med i docusåpor, tatuera in meningslöst och så visar du upp det för casting. Och den här gjorde jag ner på Rådos för att jag och Johan är goda vänner, han blev jätteglad. Jag undrar, tänk om man vet att jag skulle fixa såna fake tatueringar, typ så här, fuck bitches, get money på tuttarna eller någonting. Och så går man till Mastiff liksom och bara... Då får du absolut vara med. Men absolut, det fanns nog någon slags kickstart i det liksom. Men det var ju när jag blev nykter där för 4,5 år sedan som det verkligen slog igenom. För då blev ju poddarna bra på riktigt och ryktena började gå i branschen om att fan, Nemo har styrt upp sig, han är någon man kanske vill gästa. För att det var inte jättemånga som ville gästa den här clownen från Kungen av Tylösand. Så var det ju. Vi snackade om det på vägen hit, att det är ju jävligt svårt i början när man gör intervjuer att liksom få folk att nappa på det. Mm. Men när väl poletten faller ner och när man väl får igång det, då är det som att folk bjuder in sig själva. Vi kan avsluta med en intressant fråga. Det är någon som undrar, kan du sjunga en låt för oss? Vad ska jag sjunga för något? Havet är djupt. Nej, det är dock inte Hitta Nemo. Det där är för fan Lilla Sjöjungfru. Jag vet, men jag tänker kuma vattenreferens. Nej. Vad ska jag sjunga då? Nej, för fan, nej gud. Jag var så jobbig att sjunga det här. Men du kan sjunga Det vet du, det har du fan på fingret. Ja, jag älskar ju deras låtar. Sa inte du att ni gillade den här? Fuck you. Förut när jag festade, då brukade jag alltid festa till den. När sa jag det? Det var ju att du sa det till Anis. Du hade sprungit fram till honom när han var DJ. Och så hade du sagt det till honom såhär. Just det, fuck you. Just det, så var det. När jag och Anis jobbade på Rådos. Exakt så var det. Ja. Hade jag varit DJ och någon idiot kommer och ber mig att spela fuck you. Han var väldigt snäll mot mig där nere, alltså. Han orkar med mig, jag var fett jobbig alltså. Det blir ingen låt. Det blir ingen låt, nej, tyvärr. Men vi tackar Nemo något extremt för att du faktiskt kom hit till Karlaplan hela vägen från Sverige. Nej, och medverkade i Fika med. Ni får jättegärna kommentera vem ni vill se härnäst kanske dyka upp. Som jag nämnde innan, följ Nemo på hans sociala medier, lyssna på hans podd Nemo möter en vän. Följ mig om ni orkar följa mig eller vill. Avod Lina heter jag på de flesta ställen överallt. Så med det sagt så hoppas jag att ni gillar den här videon. Glöm inte att like, kommentera och framförallt subba på kanalen. Tryck på din klockan så att den är helt grå och så syns vi i nästa video. Tills vidare. Puss och kram. Hej då.